Jag står här idag och kämpar för en ljusare framtid för mig själv och våra barns framtid. Det är väldigt viktigt för mig för att tänka på framtiden, vart mina barn kommer hamna om 50-100 år, vart mina barnbarn kommer hamna och vart djuren kommer hamna någonstans. Det är väldigt många djur som är väldigt utrotningshotade just nu, som jag vill vara med och bidra till en bättre värld och att de ska kunna överleva och klara sig. Och man blir orolig såklart, men det finns alltid hopp. Om inte, vad ska vi göra? Samtidigt, det finns så många små projekt på gång. Jag jobbar med städer som sagt. Och någonting som ger mig hopp är att se nya cykelvägar, mer gatuliv ute i stan. Så det blir lite som, man behöver inte ett jättestort hus om man har ett bra liv utanför. Det finns mindre bil, mer gröna tak, allt. Så, och i städer det blir också väldigt tangible. Det är det. Så det finns så många bra exempel. Såklart. Vi behöver mycket mer, inte bara i städerna, men också utanför, i vårt liv varje dag, hur vi bestämmer vad vi ska göra. Men ja, jag är väldigt hoppfullt, även om jag är orolig. Och då måste jag balansera lite. Klimathopp. Att kärleken hela tiden föds. Att livet spirar med så många vackra färger, former. Att ungdomar går samman, demonstrerar och säger ifrån. Att jag kan hålla om de människor som står mig nära när sorgen över förluster och ödeläggelse håller på att kväva mig. Att skogen tar emot mig med sin gröna varma omfamning när tårarna bara rinner. Att havet fyller mig med livslust. Att träden slår ut sina gröna blad varje vår. Att fåglarna kommer tillbaka varje vår. Att jag får styrka av att gå samman med andra människor och agera och utkräva ansvar från politiker och företag. Att göra detta tillsammans igen och igen och berätta om det. Att positiva handlingar i sig är hopp och kan sprida mera hopp till andra. Att det aldrig har varit så lätt på jorden som nu att sprida positiva handlingar till andra. Att våra solceller på gården ger ren energi till oss och till andra. Att deltaga och ha en kanal för mina värderingar ökar min livsaptit, min livslust. Att göra skillnad tillsammans med andra är för mig att ge hoppet vingar. Jag har som styrelsemedlem i Sustainable Poetry fokuserat på klimathopp den senaste tiden. Hur och var kan man hitta ett hopp i allt mörker som breder ut sig? I den här filmen har vi fått träffa en 22-årig kille som står utanför en affär och samlar in namn till Greenpeace. Om Kalle som pratar om livet och skönheten. Om livet och kärleken. Och havet och fåglarna. Jag har även mött Jennifer på WWF. Som betonar att det finns ett hopp. Det måste finnas ett hopp. Bland annat i hållbara städer. Själv citerar jag Björn Wiman i Dagens Nyheter. Som säger att hopp är en förpliktelse. Att söka efter möjligheter. Förpliktelser att söka efter möjligheter. När jag vänder blicken åt möjligheternas land. Då ser jag mängder med vindkraftverk, solcellsparker och smarta fossilfria energilösningar. Jag ser bönder som odlar regenerativt. De bygger jord och binder kol i marken. Jag ser också konstnärer som ger nya, annorlunda och inspirerande perspektiv på den tid vi lever i.
Jag tänker också på alla odlande människor som lägger sitt öra mot jorden och lyssnar på ett nytt språk. Något som jag verkligen inspireras av är alla ungdomar som engagerar sig, till exempel i Fridays for Future och i Sustainable Poetry. Jag vill avsluta med en dikt av Emma, årskurs 8, som den här dikten finns i den senaste boken från Sustainable Poetry. Hon skriver en dikt som heter Ännu finns det hopp. Dimmans täcke över bergen lärde mig att det finns skönhet i det okända. Att du ska fortsätta gå även när du inte vet hur. Fåglarna som slår med vingarna på sin första flygning lärde mig ha mod även när du är rädd att ramla. Thank you.